Välkommen till mig. Och idag ska vi göra en Pringle Challenge där jag och Ester ska tävla mot Irma och Viola. Och vi är team blå. Och ja, vi är väl, Ester, vad är vi? Ja, team Irma. Ja, som vi alltid är. Och det kommer gå till så att vi kommer börja ha ögonbindlar på oss. Och ni kommer välja en chipsmak och ge oss. Vi kommer inte veta vilken det är. Och sen ska vi smaka och gissa vilken smak det är. Och sen byter vi så att vi har ögonbindlar. Mm. Och det som visar rätt på flest smaker vinner. Men innan vi börjar så ska vi gå igenom vilka smaker vi har köpt. Den första är sweet paprika. Sen har vi Thai green curry. Aldrig smakat. Sen har vi cheesy cheese. Sen har vi tortilla. Tortilla, vad säger man? Tortilla? Nej. Tortilla heter det. Nej, men det är två L, det blir ett J på spanska. Men nu är det svenska tortilla. Och sen på... Linnea fortsätter att läsa eller någon? Ja, vad är det där, Ester? Så jag ser inte riktigt. Ja, jag vet inte. Ja, det är extra kicking extra sour cream. Extra kicking sour cream. Sen har vi spicy barbecue. En lila, det var spännande. Sen har vi vanliga Pringles. Det är så här bara sour cream. Och sist men inte minst, vi har pizza. Pizza! Innan det är pizzasmak på den här. Yeah. Tror du blir gott? Om du får välja den här, vilken tror du kommer vara godast? Den och den. Jag tror lila, ja. Mm. Jag tror den. Vilket tror du, Ester? Mm, jag vet inte. Men då kör vi igång. Vi tar på oss de här ögonbindlarna, sen börjar vi. Mm. Är ni redo? Irma, är vi team blå? Är vi redo? Ja, jag ser nästan igenom. Irma, vad ser du nu? Svart. Jag såg svart. Vi såg svart. Irma, vet du vad vi ska göra? Nu ska vi gissa vilken smak det är. Mm. Okej, Ester? Jag tycker vi ska börja med den här. Okej, det blir alltså den här. Jag hoppas ni ser vad det står. Nu ser på den. Öppna istället. Då kanske det är lätt att bli öppnar. Det som är lite svårt, vi har typ aldrig testat dem. Jag kan ju få. Ni får inte äta för det jag säger till. Give me your chips. Okej, nu. Kör. Vad tycker ni det smaka? Det smaskar. Oj, ja. Jag tror att det är en krydda. Vänta. Jag tror jag vet, Irma. Ska vi gissa på den lila barbecue? Ja, vi tror på den lila. Lila barbecue. Är du säker? Mm. Nej, det är inte riktigt. Det är fel. Va? Det är Thai green curry. Är det... Men jag såg ju curry. Nej. Nej, men. Men hur tyckte ni det var god eller tyckte ni? Ja, alltså det var inte äcklig men det var inte jättegod. Mm, okej, okay. Då var det min Esters tur. Men nu när jag vet att det är curry så känner jag curry smaken. Ja. Okej, okay. Ester och Nia ska få smaka den här. Den här. Och det är den här smaken, om ni ser vad det står här. Ska du öppna den? Ja. Nu tar du Ester. Ta upp den, ska vi hjälpas åt? Ja. Nu fick jag den. Bra, så. Jag kan inte. Här, kolla den. Oj, det var jättesvårt. Du måste hjälpa mig, vi måste dra tillsammans tror jag. Nu. Så. Ska jag ge dig ett chips var då? Så. Nej, men det där var sönder. Det är fullt, vi lägger det åt sidan. Ni kan äta nu. Ja, det här är paprika känner jag. Är ni eniga? Nej, jag vet inte. Det är det. Alltså vilken tror du är? Det är paprika. Men det finns inget som heter paprika. Jo. Nej. Finns det typ? Ja, men jag vet inte. Tror du det är tortilla? Det måste ju vara tortilla. Nej, det är ju den orange som ska smaka paprika. Men vi köpte inte den. Nej. Vad är det här då? Tortilla. Det kan inte vara. Jo, jag tror det. Nej. Vad är ett svar? Du måste antingen ost eller tortilla. Då är det tortilla i så fall. Ska vi ta det? Ja, men det är fel. Men vad kan annars vara istället? Men det är fel, vi visar på det, men det är fel. Ska ett tortilla i ett svar? Istället är det vårt svar? Ja. Det är fel, det är paprika, vi köpte ju paprika. Nej! Jo! Köpte sweet paprika. Förlåt, Ester. Hade rätt. Åh, vad dum jag känner mig. Ja! Jag känner mig så himla dum. Alltså jag är ledsen, ja. Måste jag vara god. Äter den här förut, det är jag känner igen den. Så nu står det ju 0-0 efter två runder, eller efter en runda. Efter en runda. Så nu kör vi igen då.
Den här. Jag är här. Nu ska vi ta den här. Den här tar vi. Okej, okay. Om du vill läsa. Vill jag ta rätt? Ska jag ta rätt? Då vill jag ta fel. Mm. Jävlar. Ett chips och ett till Viola. Ett till Irma. Se till hur vi fötar dem. Ja, nu. Gör det nu. Nej, vet ni. Jag tror jag vet vad det här är. Vilket är det då? Jag tror den är extreme sourcream-melonion. Vad tror du, Irma? Jag vet inte, det pratar ju ingenting. Ja, men ni får väl säga när ni har gissat klart. Att när vi säger den är extreme. Men fattar ni vilka jag menar då? Ja, vi fattar. Ska vi säga extreme sourcream-melonion? Vi säger extreme sour cream and onion. Och det är fel! Men va? Det här är vanlig sour cream. Nej. Jo. Ja, jag sa att du skulle ta den där. Smak smakade jättemycket. Det var för att du ville det, okej? Okay? Det var som en smakexplosion. Det står 0-0. Det smakar ingenting. Du har placebo. Det smakar ingenting, jag tyckte det bara. Placebo. Som det var placebo. Placebo. Då kanske de hörde. Hörde ni vad man sa? Nej, helt ärligt. Nej, jag hörde ingen del. Jag hörde faktiskt inte heller. Men då, om ni hör det så är det jättefuskigt. Ja, men ta en annan då. För då kommer ni bara, nej, det är bara på hängt. Okej, okay, vi tar den här istället. Ta den här. Kolla vad det är. Nu ska jag lita på dig. Så, vi tar den här. Va? Jag har visat smaken. Så är det den här smaken. Men jag vill smaka. Jaha, du vill smaka. Då får du göra. Alltså, vi låter dem smaka först. Ge dem ett chips vardag. Åh, oh, gud, vad var det där? Ja, smakar de? Men inte lukta smak. Jag vet exakt vad det är. Det här är pizzan. Pizzan. Smakar den pizza? Ja. Var den äcklig? Ja. Ja. Ett svar är faktiskt pizza, jag vill också smaka. Alltså jag kände verkligen pizza, såhär tomatsås, som också lite såhär svamp. Åh, liksom. Oh, vad äckligt. Jag har inte den här modellen. Åh, oh, äckligt! Vad äckligt! Yeah. Tyckte du det var god? Ja. Yeah. Jag vet inte hur kan pappa få, eller Irma kan ta den. Ja, men ja, kör då! Oj! Jag måste ha lite chips. Den här ska vi ta! Vad är det här? Det är min mage! Okej, nej, Viola. Irma, ett chips. Och ni får äta nu! Vad tror du att det här är? Vi ska få en lila. Jag tror också en lila. Det är lila där barbecue. Okej. Okay. Mm. Det är fel. Va? Mm. Vad är det då? Det var tortilla. 0 poäng då, Irma. Men vi är bara ändå. Chips. Vi kan men vi har ändå fått 0 poäng. Vi har ju fått 3 poäng. Ett halvt. Jo, ett halvt fick. Okej, hörni, Ester tar på det. Jag vet inte vad vi är värd. Vill du, Irma? Wow, fint. Jag har min bröst. Irma valde den här, då? Ja. Ja, vi kommer alla fall förlora. Ja, det är sant. Men det vet ni inte än. Okej, hörni, Ester. Jag har inte fått den. Ni kan äta nu. Vad ser du ut där? Det är någon ost. Ja. Ska vi ta det? Mm. Ja, det är ost. Det är cheese. Det är rätt. Nu har vi 2 poäng. Nej, du får först 3 vinner. Men hörni, nu blir det lite fusk för mig och Ester sen. Kommer det finns en kvar? Men jag har ingen poäng då. Nej. Men vi har ju bönnit, men ni kan ju köra ändå. Ja. Vad står det då? Det står 0-2. Ja. Vilken ska vi ta, Ester? Jag vet inte. Kan vi ta den här då? Ska vi ta den här? Ja. Vänta, vilken? Vi tar den här. Okej, okay, vi tar den här. Vi ser någon kan den här. Man, nu ska vi klara det här. Ja. En high five på det. Ja. Du får köra en till. Hörni, ja. Chips till Viola och chips till Irma. Chips till mig. Och chips till mig. Ät då! Jag tror att det är den där lila.
Du måste få testsmaka lite. Jag tror att det är... Jag tror också att det är... Åh, de var starka. Ja. Oj, oj, det är inte jag var inte starka. Det vi säger om lila. Det är fel. Nej. Jo. Det är lila. Nej. Jo. Ta bort den här familjen då. Nej. Jag vill vinna. Men ni känner inte att det smakar salt? Nej. Jag känner bara spicy som de här skulle vara. De gör ont. Ah, de gör ont i munnen. Aj. Känner du? Jättebra. Ska du smaka de sista bara för att? Alltså, ja, vi testar de sista tillsammans. Men det var lite med baconchips typ. Ja, det var roligt tycker jag. Åh, vad äcklig jag. Nej. Jätteroligt. Jag gillar dem inte. Nej, inte jag heller. Nej. Inte den låter så mycket. Men vilka var äckligast då? Pizzan. Ja, den var värst. Men jag gillade den. Gillade du det? Vill du ha en pizza? Pizzachips. Men hoppas ni tyckte den här videon var bra. Ni får tömma upp och kommentera om ni vill ha fler så här lagtävlingar. Mm. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal om ni vill. Vi har snart 50 000. Ja. Woho! Nej!